Själva utställningen heter Modest Fashion och det är lite olika projekt som är med kan man säga. Dels är det kläder som är uppsydda, men sen i ett annat rum är det också kläder som har varit shoppade och stylade för att visa hur man kan handla modest fashion. Oftast inte så tajt åtsittande kläder och oftast mer avslappnat och man brukar inte visa så mycket hud. Exakt vad modest fashion är svårt att beskriva då det inte finns en specifik definition av vad modest fashion är. Så var gränsen går på exakt hur kläderna ska vara, det kan man liksom inte riktigt säga utan det är väldigt individuellt vad individen är bekväm med att ha på sig. I det här projektet har vi jobbat tillsammans med en referensgrupp och elever från Tillskärarakademin. Och ganska tidigt i processen kom vi fram till att vi ville ha ett naturtema. Utifrån det så hittade jag lite bilder på regn och stormar och oväder och jag blev väldigt inspirerad av dessa bilderna. Jag använde väldigt mycket pärlor, både glas och akryl och 13 på band för att efterlikna det fallande regnet. Kjolen däremot har fått inspirationen av molnen och hur de rör sig och skiftar sig inför stormarna. Och jag har valt att göra dem i olika lager så att när klänningen rör på sig så skiftar färgerna precis så som när molnen drar över himlen. Och när jag tänker natur, då tänker jag direkt på vad säger man, växter, plantor, blommor, stora rosa, rosor och pioner. Så det var därför jag gjorde min klänning i aprikos eller rosa. Ett plagg som är lite speciellt som jag har gjort är min blus, den svartvita. Och det är nämligen ett tyg som jag har designat själv. Den har ett svartvitt mönster och den är inspirerad av en höna faktiskt. Det är en speciell ras som har liknande fjädrar och därifrån kom inspirationen, vilket även passar i naturtemat. De här blomträden uppkom ganska tidigt i processen. Vi ville ha liksom någonting som kändes naturligt fast ändå stiliserat och lite urbant. Jag tänker att de är någon form av gatlyktor som möter blommor. Liksom. Väldigt lekfulla tycker jag och fantasifulla. Och vi kom överens om att vi ville ha liksom mycket färg i utställningen så det var så de kom till. I mina illustrationer, som nu är väggmålningar, så har jag inspirerats mycket av liksom den skapande handen. Det är därför man ser händer återkomma. Jag har tänkt mycket på den kreativiteten som vi människor besitter, som vi liksom använder oss av varje dag. Oavsett om man tänker på sig själv som en kreativ person eller inte, så skapar man ju väldigt mycket i sitt liv. Man är kreativ när det kommer till exempel outfits, val i livet oavsett om det handlar om vad man ska laga för mat till middag eller liksom vad man ska göra med sin dag. Så det är därifrån de här händerna kommer.